Tjena, David här med taktipset. Jag står på ett tak som lades om för cirka 10 år sedan av ett företag där man valde att inte lägga om allting utan man sparade vissa delar. Och nu ville fastighetsägaren få lite koll på hur det här taket ser ut. Om vi kollar här då. Så det här är ju riktigt gammal plåt. Så den lämnar man alltså sist man la om det här taket. Och den är helt sönderkexad. Så här ska det ju gå upp en vinge över. Så att vi inte får vatten mellan plåten och pannorna. Och om vi tar bort här. Här är hål. Här ramlar av en bit. Så här kan ju vatten komma in under pappen. Här emellan plåten och pappen så ser man att det faktiskt är blött här. Här kommer vatten in mellan pappen och plåten. Och det här vattnet som kommer in här, det kan leda hela vägen ner till boendet som är här. Här är en vindslägenhet. Om jag tar bort den här så här in under. Ser man till och med rinnmärken av vatten som har gått in under fönsterplåten här. Plåtisen försökte göra någonting, men det blir liksom inte ett tätt resultat. Så här har vi en trasig panna. Här ligger pannan ganska dåligt och glipar. Här ser man att det är blött. Här ser man gamla rinnmärken. Och kollar man på nockpannorna här så är de bara spikade med några vanliga galvade spik. Ska vi vara med tätbricka här. Om vi kollar här uppe. Den här sitter löst. Den brukar inte sitta så bra med spik. Och här ska man helst ha ett nockband som tätar. Så att om det blåser och regnar så ska det inte vattnet komma in här. Och en dag som den här, där det är lite snö, så det blir en ganska stor risk för mig att ta mig härifrån och dit. Nu sitter ju linan fast där borta. Och kan inte dra ut den här hur långt som helst, så att behöver jag ha en till lina. Koppla loss den här och sätta på en ny. Så det blir ganska omständigt. Den här gångbryggan, den har monterats med konsoler på alldeles för glest avstånd. Så kliver jag här så sjunker hela bryggan ner och knäcks i mitten här. Här har vi två nybyggda fönsterkupor. Låt oss kolla hur man har anslutit plåten mot taket. Så direkt när jag öppnar här så ser jag ett hål, två hål, tre hål och plåten är uppvikt bara. Så vatten som kommer på pappen, den kommer ju komma in under plåten här. Här är ju boende här inunder så det vill man ju inte ha. Och det här är ju ett himla lapptäcke av underlagspapp. En himla röra. Det här är ju skyddsfilm för underlagspappens klisterkant. Det har de bara lämnat kvar här. Här är någon påse för skruvar. Det här samlar ju upp vatten. Så det gör ju att det blir lättare för vatten att tränga sig in i spikhålen. Så när man ser sånt här så känner man bara att här har kunden lagt en hel del pengar på att försöka få ett tätt tak och så är det i princip som att kasta det i sjön. Man får säkert betala det dubbla för att åtgärda alla felen. Här kan jag se att inga underbeslag har monterats. Så ett underbeslag är en plåt som går ner så här i en vinkel och sluter tätt. Så att eventuellt vatten som hamnar på pappen inte kan leta sig in under. Under plåten och för det vattnet kan komma in i lägenheten.
Här ser man att det är ganska mycket fuktmärken på underlagspappen. Så det kommer in vatten någonstans. Trasiga pannor eller felaktigt vid plåtanslutningarna. Att lägga om ett tak utan att montera underbeslag är lite som att leverera en bil utan bromsar eller säkerhetsbälte. Så underbeslagets funktion är att göra det tätt vid genomföringarna och det är där det oftast läcker. Så här kan man se att plåtarna glipar. Även att lapptäcka och plåtar här håller på att rosta sönder. Här har man bara dragit till lite skruv för att hålla ihop. Efter inspektionen som vi har gjort så har vi hittat en lång lista med fel. Många av dem som jag inte ens har visat här. Men det man kan konstatera är att en billig takomläggning blir svindyr. Det var det för den här gången. Vi ses på nästa taktips.